jump! God dag, nu är jag hemma i Ulricehamn. Ska vidare ner till Markaryd och träffa Niro. Bara säg hej då till familjen först. Här sitter de och äter. Och de tycker att det är fint. Ja. Maten är fin. Ja, det är kyckling. Maten är fin. Kyckling och potatis. Okej. En pizza-paus. Mat-paus. På väg. En timme kvar kanske. Max. Hoppas kunna hålla upp på farten. Hur är livet efter tävlingen då? Det är härligt. Man bara gaming every day. Så kameran dog innan. Vi har gått över till benpress. Supersetat med hackskotten där borta. Sista sättet på den här Transformers-maskinen. Kör 3x5. Och efter 5 så håller vi nedre läget där. We'll be right back.
Och så över på baksida, min favoritövning, liggande curls. Så nu är vi nere i Markaryd imorgon. Klockan är typ 6. Så, innan 6 till och med. Så det här är... Jag har gått upp precis. Tror det eller ej. Men jag brukar ha gått och lagt mig nu precis. I vanliga fall. Så kanske kan vända på dygnet. Ja, vi är inte så jättepiga. Men vi var uppe rätt sent i år. Och jobbade, pratade, jag packade, åt jag har lite. Mest, det var jag som stod för ätandet. Vi kan vara ärliga. Jag åt en del. Ja, han fick extra carbs. Jag tyckte han såg lite flat ut för benpasset. Benpasset som var medium. Jag kan gå med på medium benpass. Det är okej. Okay. Det är godkänt. Ja. Så, ja, det bästa med det här är liksom att vi ses bara om cirka typ 10 dagar. Eller hur? Ja. Nice. Så, i vanliga fall brukar vi inte ses på ett halvår. Back in Sweden. Back in Sweden. Paus precis efter Jönköping. På Skäll. Dags att tanka lite V-power. Nu är jag hemma i Ulricehamn. Nere vid Nordic Wellness. Klockan är snart 8:30. Dags för lite morgonkardio. Vem är alla tillskott alltså? Jag står och blandar här utanför. C-vitamin, synefrin. Snart är det att köra. Så har vi fatburner faktiskt. Hers, så en tjej fatburner. My god, men det är typ samma grejer. Jag tror inte det är så stor skillnad. Åh, satan. Jag har 50 sköna minuter på bandet. Svettig nu. Det är nog ni ser. Ryggen. Dyngblött. Så hänga på en tröja, åka hem. Fixa frukost. Äggvita, ett ägg, havregryn. Jag gröt idag. Så nu har jag tagit av mig tröjan och här är min frukost. Äggvita, ett ägg och havregryn. Och så tog jag med de här dvarsen, en av varje till mamma och pappa. Ni har sett dem innan. Det är Berry Bliss och Crunchy Peanut Butter heter den andra. Berry Bliss, jag brukar inte vara så sjukt i fruktsmak. Jag tror det först. Och lite kaffe på det. Ja, det var ingen bra kompo. Mm. Och när ni säger det var som jag trodde. Jag upplevde den som konstig smak. Fruktsmak tyckte jag är svårt att få riktigt bra. Det är den andra istället då? Jo, det är däremot det funkar säkert jättebra. Mycket bättre. Vad god. Det är det. Man, look at that one. Och det är ju hela jordnötter på mig. Ja. Oh my god. Det här måste vara det bästa du smakat. Det var bättre än en Snickers. Va? Stal jag orden i munnen på dig? Nej. Lika bra smak som en Snickers tycker jag, men betydligt bättre att äta. Så, nu ska vi på bio. Biff med käka på bion. Så nu ska vi bara langa en dricka. Vad ska du ha för dricka, Jesper? Jag vet inte. Du vet inte. Max, troligtvis. Jag ska ha monster, tror jag. Har ni olika monster här? Som är inte många. Som är kalorifria.
var det bra med linnevann? Det tycker jag. Ja. Har du testat den vita och den röda? Tror jag. Älskar den blå, den är min favorit. Och vita går också. Det var ett svårt val då. Nocco eller Monster? Ja. Det är Monster. Monster. Och de ska nu ta lite godis. Jag får kolla på. Ja, det ser ju mer folk här än vi har. Största bion kan vi ju hela. Ja, det visar spår av bion är regnade. Det hände mycket. Borne var inte så bra. Borne? Nöjd Borne. Jo, den var bra, men... Ja, som Borne. De tidigare har varit bättre. Ja, de tidigare var bättre, så den här var... Den var sådär. Den var sådär. Ja. Jag fick äta min matlåda i alla fall. Okej, så nu var det typ 2 timmar sedan jag åt det sista målet. Mitt 3 nästan. Där någonstans. Så ska ut på cardio. Ut och gå bara promenad 40 minuter. Jag ser trött ut. Satan vad trött jag ser ut. Det var bättre kanske. Jag är rätt trött också. Så sen efter cardio är det bara äggbita. Sen sova. Upp till Uddevalla imorgon igen. I feel paralyzed.